Hej allihopa och välkommen till ännu en video. Idag tänkte jag att vi skulle titta närmare på två saker. Dels det här fina bordet som jag har hittat på våran lokala återvinningsstation. Någon som hade kastat bort det. Och då tänkte jag tar med mig det ut i skogen och ställer det här helt enkelt på vårat lilla camp som vi har här. När jag kom hit så jag förstår ju, det här är ju, många har ju upptäckt den här platsen och helst när jag filmade och la ut hur det såg ut här och vad vi hade gjort, så förstår jag att flera listade ut var våran plats är och har varit här helt enkelt. När inte vi har varit här så har de varit här och grillat och haft trevligt, och det är helt okej, tycker jag. Inga problem alls att folk är här. Däremot när jag kom hit så låg det fullt med tomma förpackningar, plast. Det låg bitar av glas och andra tråkigheter. En glykolflaska också kastad här. Och sånt tycker jag inte är helt okej. Ska man vara, och helst ifall man är i någons camp och ska grilla en korv och ha det mysigt och trevligt, så tycker jag att man kan sluta bete sig som svin och kanske tänka på att hålla det något så nära i alla fall. Jag ser att de har lekt lite grann och sparkat ut stenarna som vi haft runt eldstaden, och de ligger utspridda lite överallt här. Också jättetråkigt. Det gör ju att man vill spärra av vägen hit och se till att ingen kommer hit helt enkelt. Det är trots allt privatmark det här, så att ja, jättetråkigt. Men det var inte det vi skulle prata om den här gången. Den här gången ska vi prata om fällkniven BT. Bird and Trout, vilket är fällknivens senaste tillskott. Det är en väldigt liten kniv. Gjord för just fågel, om man säger. Fågel och fisk och såna här grejer att göra upp. Jag använder inte mina knivar jättemycket till det just. Utan det blir ju mest skogsrelaterade saker. Tälja med, göra lite bushcraft-projekt och ja, snida på helt enkelt. Det är en otroligt trevlig kniv. Jag trodde faktiskt inte det. Och det här är ju ni läsare och som följer mig på bloggen helt enkelt, som har valt att det ska vara den här kniven som jag ska testa nu. Och jag måste säga att ni gjorde ett bra val. Tack. Det är en otroligt trevlig kniv. Den är fruktansvärt vass. Jag ska ta en gammal grillpinne här som jag hade liggande. Som är, ja, vad ska man säga? Den är väl ungefär 2 cm tjock eller någonting. 2-3 cm tjock. Jag tar kniven och den är ordentligt vass den här. I och med att den är tunnare än de flesta fällkniven-knivare, fast den är rätt så tjock ändå, men den är ju tunnare och därför får den en tunn konvex slitning också. Den blir ganska tunn bakom äggen, så den är blixtrande vass. Det här gör ju inte bara att den är trevlig att hålla på med och skära av grillpinnar med, utan man får en fruktansvärd kontroll på den när man vill tälja eller göra finare arbeten. Om vi ska ta bort exempelvis barken från den här pinnen, så blir det otroligt enkelt att kontrollera den, och det krävs i princip ingen styrka överhuvudtaget att ta bort det här. Det är som att skära i smör. Otroligt trevlig kniv det här. Som ni ser är den väldigt kort. Det är en väldigt liten kniv. Och jag gillar det, för då kommer jag åt och kan vara nära äggen när jag arbetar. Om man ska göra fina snitt så kan jag hålla den till och med så här, så bara själva spetsen sticker fram. Och på det sättet så kan jag få väldigt mycket kontroll över hur jag gör mina snitt.
Det är ju jättefint om man ska tälja helt enkelt. Och den konvexa äggen gör ju att det blir jättelätt att välja om man ska ha otroligt tunna bitar. Eller om man vill ha lite grövre bitar. Eller om det ska vara jättegrova bitar. Otrolig kontroll i den här kniven. Och det uppskattar jag. Den har även en rygg som är inte vass heller. Utan jag tror att man ska kunna dra ett eldstål på den här utan problem. Men den är otroligt trevlig att använda och trycka emot. Den är inte alls så vass som man brukar uppleva av vissa knivar vara. Men jag tror ändå att man ska kunna klara av att dra eldstål mot den. Den är så mitt emellan. Det här kommer ju vara en jättefin kniv att göra just fjäderstickor med och såna här grejer när man ska göra upp eld och det är dåligt väder. Eftersom det är så pass bra kontroll i den. Den är ju gjord i Elmax. Som många utav fällknivens modernare modeller är. Man använder inte laminerat stål annat än i de stora överlevnadsknivarna. Och det innefattar ju S1 och uppåt. Och A1 då. Och det är ju en smart grej. Elmax är inte det segaste stålet som finns, utan ska man hålla på och batonera med en sån här eller göra tunga uppgifter så finns det faktiskt en risk att den går sönder. Elmax är ett rätt sprött stål trots allt. Det är väldigt slitstarkt, men det är lite grann som om lite glaseffekt i den. Ska du hugga in i en sten med den här så ska det spruta delar av den. Men det är ju så. Fysikens lagar säger ju att det måste vara på det sättet. Det finns ingen kniv som är seg och väldigt slitstark ägg. Den kombinationen existerar tyvärr inte. Utan det är alltid en balansgång. En sån här pass liten kniv är ju dock inte gjord för att göra tunga uppgifter. Den är inte gjord för att hugga in i material och bryta med spetsen och såna här saker. Sen jag tror att den har ganska tjock spets ändå för att vara en så pass liten kniv. Men det är ingenting som jag skulle rekommendera. Om vi tittar lite närmare på storleken på den här igen. Återigen så har jag med mig min F1X Elmax modell som jag håller på fortfarande att testa i och för sig. Men som jag ändå har skrivit testet färdigt om. Och den är här. Som ni ser så är ju BT:n en väldigt mycket mindre kniv. Avsevärt mindre än F1X Elmaxen. Och ändå är ju F1Xen minstingen i X-serien. Jag kommer givetvis att testa den här fullt ut i mitt standardtest. Mitt standardtest är ju då för bushcraft-knivar och det är där den här kommer att representera. Den kommer inte att vara en fastblads EDC-kniv som jag först tänkte mig att det skulle vara, utan jag kommer att dra den här över bushcraft-kanten helt enkelt. För det är så pass robust kniv så att jag tror att man skulle lätt kunna använda den här i skogen och klara sig väldigt bra med den. Trots den lilla storleken. Jag har inga som helst tvivel och tror att den klarar av att klyva mindre grenar och saker bara för att kunna göra upp eld på ett enkelt sätt. Att processa ved är nog en ganska enkel match för den här kniven. Många säger ju att handtaget på den är ju det största problemet. Att det är så pass litet handtag i den. Det är ju det. Det är en jätteliten kniv så att det blir ju ett litet handtag förstås. Annars blir det lite konstigt. Men jag har storlek 11 på mina händer. Och den passar ganska bra för mig. Jag kommer ju ändå
om jag ska sätta fingret bakom parerskyddet och sätta, så kommer ju lillfingret att vara på gränsen och ramla av. Så är det. Men den här kniven är å andra sidan ingen kniv som man håller i hammargrepp så här, och använder. Det tror jag inte. Utan om man ska tälja eller någonting så vill jag gärna sätta tummen bakom, flytta greppet och sätta den in mot handen helt enkelt. Jag håller det där greppet. Och då passar den helt perfekt. Ligger som gjuten i handen helt enkelt. Nej, jag har svårt att se någon nackdel med en sån här pass liten kniv. Däremot stora fördelar med att ha en sån pass smidig kniv med sig. Helst om man är vandrare eller på annat sätt är en sån som packar lätt och behöver ha lätt packning med sig helt enkelt. Det lät lite konstigt det där. Men vissa är ju ultralätta, vissa är lite bushcrafters och använder helt enkelt bilen för att ta sig fram den mesta vägen och vandrar inte så långa bitar i skogen. Jag ska ta med knivslidan bara en sväng så ska vi titta på den hur den ser ut. Vi kan börja med F1X och det här är ju min favorit knivslida. Jag tycker de är helt fantastiska de har fått lite kritik och att de är plastiga och sådär, men det hör inte hit. Det här är en jättebra designkonstruktion. Kniven sitter som gjuten fast den är olåst nu. Men med ett lätt handgrepp så får man ut den. Och direkt man stoppar in kniven och klickar så sitter den där. Och det här är en mekanisk låsning, det är inte en friktionslåsning som på morakniv eller annat. Det finns ingen plastknopp som håller fast den här, utan det här är, den glider ner en skåra och trycks ner så att den sitter fast. Det här är en riktigt fin låsning. Ni hör att kniven rasslar omkring här inne utan att ramla ut. Och det är ju ett tecken på att den sitter inte fast helt enkelt. Den rör på sig här inne. Jättebra om det är, säg att det är snö, det är blött och det är jävligt och det fryser. Att den kan röra sig lite grann i knivslidan gör ju att den aldrig kan fastgreppa ordentligt. Utan man bryter bara till den och så lossnar kniven och sen tar man bara ut den. Det är en funktionsmässig grej som fällkniven har gjort och det är en jättebra grej. Dubbellåsningen gör ju att den kan omöjligtvis komma ut. Du får inte ut den helt enkelt. Och det är ju för transport, ja, eller om du bär den upp och ner eller sätter fast den på en fyrhjuling eller något annat. Då ska den inte kunna komma ut. Givetvis så har de ju gjort samma knivslida på BT:n. Stoppa in kniven, sätter in den fastnar i det där läget och den sitter fast. Man behöver inte låsa den, men du har även dubbellåsningen på den här. Ni hör. Rassel. Dra ner den. Tyst. Jättefin knivslida. Jättelätt att rengöra. Ta bara en flaskborste, mata igenom den. Perfekt för sådana här knivar. Den här är ju gjord för just fisk och fågel. Så den är ju helt fantastisk att ha en sån här knivslida till. Nu vet jag att Dutch Bushcraft Knife kommer ut med en test med just den här kniven. De valde att ta läderslidan till den. Jag förstår inte riktigt det valet, men det är klart, ska man bara använda den i och tälja med och såna grejer. Men ska du använda den som en jaktkniv och göra upp fisk eller sådär, så är det ju helt underbart att kunna bara svabba av den när man kommer hem. Ta med en flaskborste och gnugga diskmedel. Man behöver inte bry sig om det. Det finns ingenting som tar skada av vatten. Den här tål ju vatten också. Det är ju rostfritt och det är gummi, termoran. Och det här är ju plast och nylon. Det finns ingenting här som inte tål vatten. Så det är bara att slaska på, inga problem. Kommer aldrig att bli något bekymmer med det heller. Men den här knivslidan är helt fantastisk. Och som sagt, den rasslar när man har kniven i. Och det är ju för att den ska kunna röra sig här i. Sätter man den sådär, då är den tyst. Den här slår givetvis emot. Jag brukar ta bort dem här. Jag har gjort det på min
min F1X LMAX. Och det här är ju en grej för att du ska komma åt den enklare. Du ska helt enkelt inte behöva tjorva om du har kniven på dig och har handskar på dig, så ska du enkelt bara kunna ta tag i den här knoppen och dra upp den, så är den upplåst. Om man vill kan man ta bort den här. Den här är ju man tar bort den så där enkelt. Och ta helt enkelt en paracord och trä igenom. Så får man en ännu större. Så har man grova handskar, säga att man har vantar på sig. Nu är ju för sig inte det här en kniv man håller på med. Kanske har vantar på sig. Men en större kniv som F1X eller S1 eller A1. Då kan man sätta en paracord i de här så att man får en längre loop på det. Så att man får bättre grepp helt enkelt. Sätta en ordentlig knut på den. Så att man kommer åt med bantar. Som sagt, väldigt trevlig kniv det här. Jag har svårt att se att den här inte kommer att få en väldigt fin plats i min utrustningslista framöver. Den här kommer att få följa med just som en matprepparkniv. Och det tror jag den är helt fantastisk till. Den tunna bladstocken på den gör ju att den blir väldigt vass. Konvexa slipningen är ju tunn på den här. Den är inte lika grov som man ser på många av de här. Många som F1X är ju också ganska tunn. Men den är ju fortfarande. Vi ser här. Den här är ju fortfarande jättemycket tunnare. Hur som helst, mitt fullständiga test kommer ju så småningom på den här kniven. Och jag kommer att kanske eventuellt presentera lite delmoment allt eftersom jag har utfört dem. Men förväntar er kanske ingenting förrän om kanske 1-2 veckor eller någonting. Det är mycket på jobbet just nu och jag har inte så mycket tid att vara ute i skogen som jag inte. Men det är i alla fall, det är BT:n. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att kolla in bloggen för att läsa det senaste och se kanske lite bilder och sånt. Så hörs vi.